just det här suget på att hela tiden bli bättre och suget att lära sig. Och man tränar på morgnarna och så går man till skolan och så kommer man tillbaka och tränar på kvällen igen. Så egentligen är ju, i alla fall då när man hade juniorlag, så det är ju en större verksamhet än att vara på ett senior, alltså ett proffslag som spelar mer matcher. Och de tränar ju bara på förmiddagen och sen åker spelarna hem. Jag menar, som juniorcoach och liksom någonstans lite självlärd och inte ha någon spelarkarriär heller, så har det alltid varit, viktigt för mig, en drivkraft att vara liksom påläst. Dels har jag inte varit jättegammal alltid, och dels har man ju framförallt ingen spelarkarriär att liksom falla tillbaka på. Och då blir det liksom det här att, just att man måste se till att vara kunnig. Ingen ska kunna slå en på fingrarna för att man inte kan. Och då har det blivit mycket liksom att se mycket och läsa mycket och lära sig hela tiden. Som sagt, medaljceremonin, det är ju en grej, och det är ju en grej som jag vill sagt att den blev ingen bra, och det får vi ta på oss och liksom skämmas för och be om ursäkt över. Och någonstans, vare sig man vinner eller förlorar, så måste man får inte ta av sig medaljer om det finns regler för det, och man får inte kasta medaljer på läktaren. Så det är liksom någonstans, det kommer vi liksom inte, det kan vi aldrig förklara bort. Sen är jag ju, alltså fortfarande, jag har ju sett matchen i efterhand, nu tänker jag på det så blir jag ju lika förbannad igen. Inte på medaljgrejen, utan jag blir förbannad för att vi inte vinner. Men som sagt, finalen, jättestolt med prestationen och allting i den, men tyvärr så lyckades inte vi få det där 2-1 målet på våran sida, som jag tror ändå hade liksom tippat över. Den kommer sitta lika surt, tror jag, tills man står där igen och får nästa chans. Vi vet ju att, jag menar, vi tycker att vi har ett bra lag, och vi tycker att vi har jättemycket bra spelare och en härlig grupp. Jag menar, vi har ju tagit ut den, så vi är ju jättenöjda med den. Men samtidigt så vet vi att i de här årskullarna så är ju kanske några andra länder lite mer hypade. Man har lite fler första runder, man har kanske vunnit medaljer eller medaljer av större valörer i de här kullarna innan, och 99. Så det är klart att någonstans så kommer vi inte få bära samma favoritskap som vi gjorde i fjol. I fjol var vi ändå tippade att vara liksom topp 2, tror jag. Och det tror jag inte vi blir då. Vi får väl göra våran grej lite grann, men vi kommer kanske få vara lite mer i fred liksom, i lugn och ro. Och sen har väl ändå många i massmedialt ändå uttryckt att, som sagt, på semifinal, ja, det kanske är en bonus eller allt bättre än det, så är det kanske. Men som sagt, för våran del, vi åker dit för att tävla med de bästa. Det är det vi siktar på.